Assalomu alaykum qarindoshlar. Shvetsiya parlamentini oldida namoyish bo'lib turibdi. Men kelgandim. Boshlab qo'ydim. Men azroq video tortib, yana o'zimning ishlari bor. Ketmoqchi shunga bir. Den kinesiska regeringens terrorpolitik har sett att 250 ursprungskvinnor tvingats av byborgaren att tvinga sina ofödda barn till aborter. Bybor ledd av Zaidi Yusuf gick till den kinesiska regeringens lokala regeringscentrum i Baren. Ya barın vakası doğruluk. Namoyishga. Bybor ledd av Zaidi Yusuf gick till den kinesiska regeringens lokala regeringscentrum i Baren by för att protestera mot den kinesiska Inimiz oldin qaytim Abdushukur Samsaq akamizningki o'g'li bo'ldi. Mustaqillik to'g'risida qaytim bayrat e'lon qilgan. Som svar på deras protester slog den kinesiska regeringen till mot demonstranterna genom att skicka trupper till byn Baren. Några av de lokala fromma människorna ledda av Zaidi Yusuf bestämde sig för att ta till vapen mot den kinesiska regeringens ockupation i syfte att återställa Östpakistans självständighet. På morgonen den 5 april 1990 attackerade Baren polisstationen på landsbygden med sina egna hemgjorda eller jaktgevär. Fångade några regeringstjänstemän och poliser. De kinesiska myndigheterna är chockade. De flyttar fler trupper till Balen-marknaden. Mer än 70 000. Enligt vissa källor med artilleri och helikoptrar. Fredskämparna ledda av Zaidi är många gånger viktigare än själva. Hot om att världen ska höra sanningen och skicka hjälp. Men i kriget använder den kinesiska armén tunga vapen för att döda bybor. Tusentals uigurer och andra turkiska... Qarindoshlar, mana shu ro'za Ramazonda oson emas-ku, mana shu narsalarni ochib, tizib, yana yig'ishtirib, akirib. Revolutionära ledare ledda av Zaidi Yusuf arrangerade också en 12 dagars lång protest i grottan där de gick in. Så småningom sköt den kinesiska armén raketer mot grottan, vilket ledde till att de dog och de blev martyrer. Mer än 7600 kichikkenalarimiz tashviq den kinesiska regeringen och dömde många till långa fängelsestraff. Men massakern var inte över. Från revolutionen 32 år senare pågår massakern fortfarande i östra Turkestan. 8 länder har erkänt den kinesiska regeringens tyranni som folkmord. I en rapport från FN:s konvention om avskaffande av alla former av rasdiskriminering. Den kinesiska regeringen håller minst 1 miljon mestadels uiguriska människor i fängelser som kallas antiextremismcenter. Mer än 3 miljoner reser till Turkestans så kallade omskolningsläger innehåll. I rapporten får vittnen som rymt från några av lägren. Kinesiska regeringens behandling i avrättningslägren. Hjärntvätt, tortyr på olika sätt, våldtäkt, obligatorisk abort, obligatorisk infertilitet, upptagning av bidrag och så vidare. Själarna hos de som är martyrer räddar bara revolutionen lever med oss för alltid. Baren är en symbol för den revolutionära kinesiska beslutsamheten att ockupera och avsluta östra Turkestan. Deras uppoffringar fortsätter att vara en inspiration för de som strävar efter oberoende. Amerikadagi Iskandar akimizning nazorat qilamiz. Mehmet efendim. Halmurat G'ofur. Nurtay Hajim dadimiz. Uigurerna som har flera tragiska dagar, inte bara den här situationen. Man diskuterade den här, man protesterade på den här, man gjorde allt vad som man kunde, men
idag är problemet med figurernas sak förvärrades betydligt eftersom kinesiska regeringen beslutade att göra en slutföra Gulfproblemet. Det är tragiskt för oss, det är tragiskt för omvärlden också. Hela världen, särskilt västliga länder, protesterade. De krävde stoppa den här koncentrationsläger som byggdes som kallat Xinjiang-området för Östturkestan. Östturkestan var ockuperat av kineserna och därför de kan inte kalla den Xinjiang. Xinjiang är ett namn som man ser av det nya landet. Om man ockuperar ett land så man kan inte säga att det är en del av kinesiska. Det betyder inte att det är de. Om de ockuperade, det betyder inte att det är en del av Kina. Östturkestan aldrig var en del av Kina. Östturkestan kämpade sina rättigheter. Uigurerna, kazakerna, kirgizerna, uzbekerna som bodde där, nationaliteter, hela tiden protesterade men nu står här. Det förändrades uiguriska saker i världen. Världen förstår allt det. Deras kinesiska regering slutar att utrota uigurerna. Det går inte. Det är aldrig som de kan lyckas och bygga. Vi kan kämpa, vi kan gå vidare, vi kan bekämpa den här kinesiska regimen.